Hej. Jag glömde trycka på den röda knappen, insåg jag precis. Så jag har sagt massor. Jag vet inte om jag har sagt det här. Så jag säger det igen. Om ni kanske får höra två gånger. Den här videon som var nära döden upplevelse har jag alltså inte spelat in än. Jo, jag har spelat in den, men den kommer. Den kommer också vara i skog. Det kommer vara elektricitet kommer det handla om. Jag lägger upp den nu, jära, den kommer imorgon. Yes, so it is what it fucking is, man. Men nu kommer jag och Gogo. Vi kör en favorit i repris imorgon då, säger vi. Hur man diskar aggressivt, jävligt snabbt. Så kan vi säga att... Så ni liksom vet även i år hur man diskar. Vad är det nya med diskandet? Har någonting förändrats sen förra året? Det där ni inte har koll på. Som jag måste visa för er. Och bara så ni vet så var förra videon en clickbait. Jag rakt av. Det var inte min sista video. Jag ville bara ha uppmärksamhet helt enkelt. Man måste ju komma på nya idéer liksom för att få visningar. Ibland får man vara lite sådär lömsk av sig, vet ni. Bra människor kommer inte långt i livet. Man ska vara falsk och jävlig, vet ni.